Igen för vår vän nummer 7 med kort, och då är saken klar. Sverige utslaget. Costa Rica har vänt 0-1 till 2-1. Ja, det är en fantastisk vändning efter första halvlek där vi dominerar helt, men det svenska laget är helt tröttkört och man har huvudena nere och man orkar helt enkelt inte.